Herzlich willkommen zum Kanal Das Vollmilchschaf. Ich heiße Birgit und ich wissen ja i dag hur man spinnen mit den Stötzländern. Stötzländer, det här jag har här denna grejen. Det har man här i någon typ skål eller någon underlägg. Det kan vara någon tallrik, någon Eckkopf eller was som helst, eller man har en sån specialgrej som man köper ihop med sländern. Den står här. Modellen som jag har, det har här en liten järnspett. Det gör att den är spets och att den går inte sönder om den snurrar. Och ja, man snurrar det här. Så man håller faktiskt, man gör en sån ring med sina fingrar eller så. Och så börjar man snurra och nu går sländern så fri i handen. Ja, nu börjar vi. Man kan börja genom att man har en tråd i början som man startar med. Men man kan också starta direkt och det ska jag visa er. Jag tar lite fiber och det har jag här runt spetsen. Så, och nu börjar jag. Jag har det omkring 45 grader. Så, och nu snurrar jag. Ups. Och så drar man ut lite. Och man snurrar alltid så sned, så hoppar tråden över spitzen. Nu drar man ut lite. Nu är det stabil och jag tar tråden. Och nu sätter jag fast den vid sländern. Min modell är svarvad, ser ni det? Så man kan faktiskt här sätta tråden i början bara runt. Så det håller. Så man måste inte knyta det. Så sitter det. Och nu kan jag börja riktigt. Så tråden går faktiskt runt sländern och tills är det uppe. Och nu snurrar jag. Nu drar jag ut. Nu blir det en tråd. Nu drar jag ut mer. Och man snurrar. Drar lite ut. Så, och om man har en viss mängd så går man ner och rullar upp det. Und en gång till. Ni får se det lite från nära håll. Jag har här spetsen och om man vrider det, ser ni, så hoppar tråden
Altid över spetsen. Det är allt. Och det ska vara, som sagt, omkring 45 grader. Har man det så, så rullar man ju upp. Och är det förrakt, så händer inget. Så det måste vara precis så att tråden hoppar över spetsen. Ja, det är faktiskt allt. Det är jätteenkelt. Och i motsats till en vanlig droppspindel ramlar den inte ner. Så jag tycker att det passar jättebra även för nybörjare. Som sagt, det är jätteenkelt att spinna mit den Stützländer. Hoppas ni tycker om det. Och vi ses nästa gång. Hej då!